Så där. Jag vet att likformigheten ger det här sambandet. Jag ska använda det här sambandet och visa att H är lika med A gånger B delat med kvadratroten ur A i kvadrat plus B i kvadrat och A och B. Det är de här båda längderna. Det jag börjar med att göra är att identifiera var någonstans jag har min höjd. Och min höjd, det är ju den här sträckan. Det är ju sträckan C till D. Så den här likformigheten då, den kan jag skriva om på följande sätt. Så jag skriver då istället för C gånger D så skriver jag H. Sen ska jag dividera det med AC. Och du frågan AC, vad är det för någonting? Jo, det är den här sträckan. AC, den är ju B lång. Så att istället för AC så skriver jag ett B. Och Så skriver jag lika med, sådär. Och så tittar jag på B till C. B till C. Det är ju detsamma som A här. Så jag skriver A. Och så sen tittar jag på AB här. AB, det är ju den här sträckan. Och Den vet jag inte just nu hur jag kan uttrycka den i A och B så jag skriver den som AB. Och så tar jag mig en liten funderare hur jag kan skriva om den här sträckan AB. Och då ser jag det att här så har jag en rätvinklig triangel. Den här stora triangeln är en rätvinklig triangel. Och den här sträckan AB det är hypotenusan. Så jag skriver så här att Pythagoras ger att den här sträckan AB i kvadrat jag skriver AB i kvadrat är lika med den här hypotenusan som är A i kvadrat plus den här hypotenusan B i kvadrat. Sådär. Och Sedan tar jag kvadratroten ur på båda sidor så får jag att AB är lika med kvadratroten ur A i kvadrat plus B i kvadrat. Så det jag gör då är att jag ersätter det här AB med kvadratroten ur. Det här då A i kvadrat plus B i kvadrat. Så får jag H delat med B är lika med A kvadratroten ur a i kvadrat kvadrat. plus b i kvadrat. Jag multiplicerar båda sidorna med B så får jag att H är lika med eh, A multiplicerat med B. Det är ju AB. Sen här har jag kvadratroten ur A i kvadrat plus B i kvadrat. Vilket skulle visas.